Man kan väl säga att jag kanske skapar runt 8 bilder per år, skulle jag säga. Jag kan inte egentligen göra bilder mycket snabbare än så. På något sätt så behöver bilderna tid för att växa på något sätt. Just planeringsstadiet är väl egentligen det som tar längst tid. Att hitta platserna, att hitta modellerna. Hur kan jag fotografera det? Vilka delar behöver jag fotografera på riktigt? Vad kan jag i efterhand jobba med för att få det att se så bra ut som möjligt?